Nu när man har fått in Deprem och Abbas Mohammad just från Norrby. Inte spelklar än. Då sätter vi igång. Men så är ju inte fallet just nu. Så att vi vet inte. Men Deprem i alla fall får spela av bollen här. Den andra halvleken. Jaffar på! Och där har vi 1-0! Och det är Stefan Wolf, schweizaren, som gör målet i den 62:a. Skulle det här stå sig så är det ju hyperviktiga poäng för Dalkurd naturligtvis. Men här kommer väl kvitteringen! Ja då, det är dömt mål och det är Bekai som är sist på bollen. Fick mycket bra hela matchen igenom. Stefan Wolf, en bra passning också till Jaffar Poor. Sista möjligheten och det kommer förmodligen segermålet. Och det är Abdullah som vi har varit inne på i den här sändningen att det kommer att komma ett mål. Ja, här är nu matchen över.